välkomna särskilt dig som sitter på YouTube eller på distans och tar del av den här gudstjänsten någon annanstans. Bara kom och var med, för vi tror verkligen att Gud har någonting för dig den här kvällen. Det har varit riktigt mycket i full gång här under dagen. Det har varit basketturnering, det har varit lite allt möjligt. Konferensen kommer fortsätta här både imorgon och på lördag. Vi har en app där allting, allt schema, allting som är bra att veta för den här konferensen finns. Ladda ner den, kolla där, och om du kan, ta dig hit och försök delta på den här konferensen. För vi tror verkligen att Gud, han har någonting för dig. Men nu är det så att vi ska lämna över till skärmarna, och stort välkommen igen. Nu kör vi.
Jesus för att du är våran vägvisare, Fader. Tack Jesus. Halleluja. Yeah. You are here. You are here. Moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. Generation.
Stunden om att sjunga den här sången är att man inser att Gud är den stor Gud. Man inser genom att sjunga de här texterna. Och man inser det också genom att läsa hans ord. Man inser att Gud är stor. Att Gud har gjort mäktiga ting genom tider. Vi sjöng precis att det här var en Gud som var närvarande för Mose. En Gud som var närvarande för David, den lilla pojken som var ledare för ett gäng får som han knappt kunde skydda alltid när lejonen kom och besökte platsen och ville skära får ifrån honom.
När jag hörde den här sången så tänkte jag på mig själv. Under den tiden i mitt liv. När jag bad och bad och bad. Och det kändes som att Gud svarade på alla andras böner. Men inte mina egna böner. Och så får de mig tänka till. Under de här dagarna som jag varit här. Då kanske är det här, står det här. Och har sett dina vänner få bönesvar under dessa dagar. Men du fortfarande står där och undrar. Vad händer med mig då, Gud? Varför inte jag? Du kanske har sett hela rummet för att möta Gud. För att säga Jesus uppenbara för var och en bredvid dig. Men du undrar fortfarande, varför inte jag? Har jag glömt bort mig, Gud? Och så går jag till min bibel. I Johannes kapitel 20. Så läste vi om när Jesus hade dött och uppstått från de döda. Så för första han besöker till en kvinnor och visar sig för dem. Och lärjungarna hade blivit så rädda så att de hade dragit sig undan och gått in ett rum bara för dem själva. Och Jesus som han är, han missar ingen människa. Han missar ingen människa då, han missar ingen människa idag. Att du och jag står här idag är på grund av Guds godhet. Inte på grund av bara din och min duktighet. Men lärjungarna står där. Lärjungarna sitter där. Jesus kommer in till dem, besöker dem för att han älskar dem. Han vill visa sig för dem. Men mitt ibland dem. När han har besökt dem en vecka senare. Så fanns det en kille som vi kallar för Thomas. Bibeln kallar honom för Thomas. Thomas var en sån person med mycket tro, men också full av livet. Där han tvivlade på det alla människor sa till honom. Precis som du och jag kan vara. Jag har varit där, haft en tro i mitt hjärta, men också samtidigt tvivlat om att Gud, som har varit närvarande tidigare, kan man vara närvarande i min situation, i mitt liv. När jag läser om Thomas, tvivlaren som han kallas, så tänker jag på många ungdomar här ikväll. Ungdomar som jag har fått säga Gud möter de här dagarna. Men också ungdomar som fortfarande står där och väntar på det här miraklet i sitt liv. Thomas var en man av ett ärligt hjärta. När Thomas får höra från lärjungarna att Jesus hade besökt dem och han hade inte sett Jesus själv, så sa han till: jag kommer inte tro förrän jag själv får se honom, jag får möta honom. Och Jesus som han är, den kärleksfulla guden, bestämmer sig för att besöka rummet igen nu när Thomas är med i rummet. Så Jesus kommer gående, knackar på igen, kom in i rummet. Thomas får se sin frälsare, sin mästare, gridande in i rummet för honom. Men Thomas var tvungen att vara ärlig. Thomas hjärta gömde inte smärta som han bär på av att hans bästa vän, hans mästare, hade dött. Thomas var ärlig med vad han bär på. Han sa: jag vill se honom, jag vet att han ska komma och möta mig här i det här rummet. Och Jesus grider in. Och du kanske är här ikväll och tänker så här: jag kommer inte tro förrän jag får se Jesus själv kliva in i mitt liv, i mitt rum, i mitt liv. Vet du vad? Du kanske inte vet det. Men jag har glada nyheter till dig här ikväll. Jesus har klivit in det här rummet innan du ens hade bestämt dig för att komma hit. Han har bestämt en träff med dig och mig ikväll. För att han vill möta dig, för att han älskar dig. För att han bryr sig om dig, för att han ser dig. Du kanske inte känner det som en gåshud. Att det hud växer på dig och håret växer och står upp. Nej. Ibland kommer han som en viskande röst. Ibland kommer han genom att bekräfta dig med ord som andra människor inte kan säga. Och ibland kommer han dig nära genom en syn. Och ibland kan han komma till dig genom drömmarna. Oavsett hur du kommer hit ikväll, så tror jag att Gud är här för att möta dig. Han ser dig, han bryr sig om dig. Han vill möta dig på ditt sätt. Precis så som
han gjorde med Thomas i det där rummet när Thomas var ärlig med honom. Så Youth Conference 2022, ska vi bara lyfta våra händer tillsammans i det här rummet, så sjunger vi en gång till. Du kommer möta dina barn då, kom möta oss här idag. Sjung med din tro, sjung med dina egna ord, precis som Thomas gjorde. Sjung från ditt hjärta, ett ärligt hjärta. Och du kanske följer med också till och med online. Du kan höra att du är i ditt hem. Du kan säga att det här jag är just nu, här vill jag ha dig. Jag vet inte vad du kommer hit och bär på. Jag vet inte vad du bär på i ditt liv. Men där du är i din situation, uppe på läktaren, här nere, vart du är, bry dig inte om andra människor. Ska vi lyfta våra händer tillsammans, så sjunger vi en gång till. You heard your children then. You hear your children now. You are the same God. You are the same God. You answered prayers back. And you will answer. You are the same God. You are the same God. You were providing then. You are providing now. You are the same God. You are the same God. You moved in power then. God moved in power. You are the same God. You are the same God. You are a healer then. You are a healer now. You are the same God. You are the same God. You are a savior then.
namnet över andra namnet. Vi sjunger till dig ikväll. Vi ropar till dig, du som bara kungarnas konung, hennes herre. Vi ber att du ska få komma och möta oss där vi är, herre. Jag ber att du ska få hela det som har en sjukdom i sin kropp, herre. Jag ber för att du ska kalla på den som ingen kallar på, herre. Jag ber att du ska få komma och krama någon här ikväll som bara du kan göra, herre. Herre, jag ber att du ska få komma och befria någon från fångenskapet, herre. Herre, jag ber du ska få komma, herre, med din närhet som bara du kan göra, herre. Herre, jag ber du ska få komma oss nära som bara du kan göra. Du som har bestämt en träff med oss långt innan vi visste vem du var, herre. Jag så som du gjorde med Thomas, herre. Kom över oss, kom möta oss, herre, där vi är, herre, i våra liv. Vi tackar dig för att du har gjort det för, herre. Och vi tackar dig för att vi kommer se dig göra det ikväll, herre. Att du gör det redan nu, fader. Och vi ber med frimodighet, herre. Låt det fortsätta, herre. Gör i våra liv så som du gjorde för, herre. Låt din vilja få ske, herre. Låt din ande få flöda i det här rummet. Låt din kärlek få komma över oss. Låt ditt helande få flöda i det här rummet, herre. Jag ber för den som bär på sjukdom i sin kropp, herre. Att du ska få hela den just nu, herre. Som bara du har bestämt, herre. I Jesu namn, herre. Jag ber för den som kommer ut, herre. Och bär på tunga bördor, herre. Att den ska få lämna det här, herre. I Jesu namn, herre. Vi ber att du ska vara synlig här ikväll. Vi ber att du ska vara närvarande här ikväll. Vi ber att du ska få connecta med oss, herre. Som bara du kan göra. Från den yngsta till den äldsta, herre. För den som inte känner dig, herre. Den ska få lära känna dig. Som den uppståndne Kristus du är, herre. Jag tackar för att du besöker oss här ikväll på den här platsen. I Jesu namn. I Jesu namn. I här rummet sa. I här rummet sa. Kom igen, låt oss ge Jesus en stor applåd. Låt oss jubla, tacka honom på den här namn. Let's go. Halleluja, halleluja. Fantastiskt. Bästa, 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 bästa. All right. Ge high five till fyra personer. Youth, varsågod att sitta din plats. Du får sitta här framme också om du vill, om du inte hittar en plats. Bästa, bästa. Hälsa på alla du ser medan du går. Bro, ge mig den då. Hitta ingen plats här framme så finns en plats på läktaren. Annars kan du få min stol. Alla som har en plats bredvid sig som är ledig kan vinka så att alla hittar plats. Om du har en stol som är ledig behöver dig vinka. Ni som går runt hittar en plats uppe på läktaren. Här nere finns massa platser. Det är paxat. Man bara paxar i Guds hus också. All right, jag fattar. Jag fattar, jag fattar. Det är på den nivån. Bästa, ni där uppe på läktaren, hur mår ni idag? Ni är mitt folk alltså. Er gillar jag. Och ni där på högt på läktaren, hur mår ni? Och ni härligare, hur mår ni idag? Wow. Okej. Jag har hört om Jesus kommer tillbaka så är de som sitter på läktaren som åker först. Men idag tror jag han tar med oss i det här rummet så jag hoppas inte blir kvar själv. Hörrni, grymt att du kommer hit. Fabbe heter jag. Jag har det för den stora förmånen att få leda den här gruppen från det här huset. Vi har sett fram emot de här dagarna, i många dagar, i många månader. Vi har laddats och tänkt att Gud ska få komma och möta dig där du är. Och min bön och längtan är att du som kommer hit och reste hit, att när du kommer hit nu, att du ska få tag på Gud. Så att när du går härifrån så är du inte samma människa som du var när du kommer hit. Du vet, lite som när du och jag går in i duschen. Nu blir vi starkt här. Jag vet inte hur det är för dig, men varje gång jag går in i duschen, jag är inte samma människa som jag var innan. Oavsett vad jag gör inne i det där rummet. Vad tänker ni?
Ni vet allt som kan hända i det där rummet. Vissa saker lämnar man där. Och man kommer ut. Man känner sig alltid som en ny människa. Eller hur? Eller hur? Eller hur? Så är det för mig alltid. Varje kväll när jag kommer hem. Det första jag gör, jag hälsar på min fru. Sen säger jag, eller skring, vi ses snart igen. Jag ska in i rummet här mitt emot. När jag kommer därifrån, alltid ny människa. Och min vän och längtan är att nu när du är här under de här dagarna, att du inte ska vara samma människa som du var när du kommer hit. Att de bojor, att de ryggsäcken du har gått och burit på under längre tid, att du ska få lämna dem på den här platsen. Vi som kyrka sen många år tillbaka, nästan 40 år snart, har vi existerat som kyrka. Gud gav oss ett uppdrag att vi ska utrusta allt Guds folk. Att vi ska lära dem vad de bär på insidan. Att det Gud som har skapat var och en av oss, bryr sig om oss, älskar oss. Att det finns ett liv för dig som bara på insidan ut. Och så sa Gud till oss att när ni har lärt dem så ska ni kicka ut dem. Och sända ut dem till dit de kommer ifrån, till andra platser. Till sina städer, men också ut till världens yttersta gränser. För att du var samma kallelse som Gud har gett oss som kyrka här. Är samma kallelse som Gud gav lärjungarna. Och samma kallelse ger det dig och mig. Min bön och längtan är att när du är här under de här dagarna. Att du ska få tag på Gud. Att vi ska få vara den platsen för dig de här dagarna. Ett förrådshus. Dit du kommer för att hämta andlig mat. Sen skulle du få åka tillbaka till din skola, till din stad. Till den platsen där Gud har planterat sig. Och bara frukt. Vi alla här kan inte vara planterade i Uppsala. Det hade varit lite unkigt. Men du är kallad till din stad. Du är kallad till din familj. Du är kallad till ditt land där du kommer ifrån. Och våran bön och längtan som ett team här på Livets ord är att du ska bli utrustad med hans trons ord, anden som verkar som väcker de döda, så att när du åker tillbaka till din stad så du inte är samma människa. Är du glad för det? Är du glad för det? Fantastiskt. All right. Ett av de sätten du kan göra det på är att ladda ner våra konferensapp. Så att du inte missar någonting av det som händer här på området. Det är massor med saker som händer. Så har du Android och har du Apple Store, vad det heter. Så kan du ladda ner appen så ser du allt som sker under de här dagarna. Så att du hinner ta med dig allt. Du hinner få med dig allt. Seminarier, turneringar, gemenskapen, skattejakten. Och förresten, tack så jättemycket för alla fina uppmuntran som ni sköt till mig idag. Jag behöver glad. Fortsätt. Så att mitt ego växer. Så ladda ner appen så du får med dig allting. Ute på området, vi har massor med olika organisationer som vill uppmuntra dig till att fortsätta göra det du gör i din vardag. Gå dit och besök dem. Även i Västerås Youth har skapat massa merch i bokshoppen. Gå dit och köp dem. Det finns mycket som ligger framför. Och ett av dem är att du ska få titta på skärmarna. Så du ser vad som kan hända för dig. Vad som kan ligga framför dig om du är 13, 14, 15. Eller hur gammal du nu är. Titta på skärmarna så får du förstå vad jag menar. Välkommen till Antingymnasiet. Jag går på Antingymnasiet för att det är bra stämning. Jag går på Anska för gemenskapen. Jag går på Anska för att det är bra lärare här. Hos oss kan du läsa samhälle, ekonomi, natur och teknik. Och i Anska Creative kan du läsa stans enda teaterprogram och musik. En fördel är att vi har teatergym. Jag hoppas att vi ses. Selma, vad roligt att se dig. Detsamma, Lukas. Så här möttes vi varje dag av våra lärare på Anska gymnasiet när vi gick igenom korridorerna på morgonen.
Precis, och det här beskriver så bra atmosfären som är här hos oss på Ansgar. De tre vise männen, kung Ulf, kung Kjell och kung Håkan, är några av de lärare som har gett oss så goda minnen från gymnasietiden. Deras bemötande, humor och faktiskt omtanke är en bra stämning på gymnasietiden. Och även om man var genuint skoltrött så är det grymt med att ha blockläsning. För även om man zoomar ut slash somnar, som någon gjorde, så när man väl vaknar och zoomar in igen och är där så är man fortfarande kvar i exakt samma ämne. Så man har inte missat någonting. Och på det så är lärarna grymma på att fånga upp en och ta med en och få tillbaka en in i ämnet. Så man är med igen, kommer i kapp. Och om du är för långt bak så är det all hjälp att få för att komma i kapp igen. Exakt. Och vilket är bra, för att gymnasiebetygen gäller ju faktiskt för livet. Lärarna på gymnasiet är högutbildade och det finns mycket att hämta för dig som är intresserad av ett ämne. Absolut. Och på gymnasiet finns också någonting för alla. Exempelvis jag som gillar sport, så fanns det extra sport att välja till, bollsportlektionerna. Och man får även gratis gymkort här på Life Arena. Big up. Men också för er som gillar musik, bild, teater eller programmering så finns det ämnen för er att lägga till. Och man får absolut inte glömma att det finns en underbar motorcykelparkering precis utanför skolan. Mycket viktigt, mycket viktigt. Så du som ung kristen, var stolt. Du behövs. Bygg en stadig grund under gymnasietiden för att sen kunna gå ut och förändra världen. Vi som är unga nu är de som måste se till att samhället inte faller. Vill du vara den? Gå på Ansgymnasiet så får du en trygg grund att stå på och faktiskt våga göra skillnad i ditt yrkesliv när du sen jobbar och där livet faktiskt händer. Det är vi som ska förändra världen. Jag säger som JFK sa, och om du inte vet vem han är så bör du verkligen gå på hans gymnasiet. Det är inte vad ditt land kan göra för dig, utan vad du kan göra för ditt land. Och vi hoppas ju då att få se dig i hans gymnasiet korridorer, kanske till nästa höst, kanske redan på måndag. Beroende på om du redan går gymnasiet, kanske vi börjar hos oss. Gör det, 100%. Och vi kommer också finnas ute i en monter, så kom och ställ dina frågor, dina funderingar, fråga om extra ämnena eller vad som helst. Så hoppas att vi ser dig. Tack för oss! Nu står vi här med Alma Lindqvist. Det här är Fabbe. Tja. Hur många månader har jorden? En. Hur många månader jorden har? En. Vart kommer ni ifrån? Göteborg! Vem kommer vinna? Jag! Nej, jag. Hur många sidor har en pentagon? 8. Eller 6. 15. 16. Jag vet inte. Vad är en pentagon första? Den! Ja. Våra möten var helt fantastiskt. Alltså branding, wow. Då var det dags för Open Games i arenan. Så vi drar dit. Nu är vi i arenan och vi ska alldeles strax gå in. Vi väntar bara på vår medlem Agnes som äter upp sin macka. Ja. Nu är det här Open Games och jag tänkte att jag ska vara med och försöka vinna. Det kommer nog inte gå bra, men... Nu ska de köra någonting som heter gatuloppet, så... Jag kan inte sikta, det är min svaghet. Styrkan är att jag kommer vinna. Okej, taktik! Kämpa, vinna, bra. Okej, det var helt okej taktik. Det var ingen bra taktik. Okej. Open Games gick väldigt dåligt. Jag var sämst av alla där. Maya is fast, Maya is fast. Och tyvärr tappade vi bort hälften av vloggpatrullen. Så nu är vi på ett mission på att hitta dem. Jag är från Jönköping. Roligt. Ja. Okej, är du stark? Ja, jag är stark, absolut. Okej, vi har hittat vår kompanjon Agnes här. Ja. Hur kändes det att vara borta från oss? Det kändes tråkigt, men jag är glad att jag blivit hittad. Okej, det är bra. Hon var borttappad. Okej, men nu i alla fall, nu ska vi intervjua eller prata med några i matkön. Häng med oss. Och vi har med oss Alva och Tilda. Hur känner ni att vara här? Det känns väldigt bra, det är väldigt bra. Jag håller med. Vi är här med David. Var kommer du ifrån? Sävsjö, från Småland. Är du glad att du är här? Ja, jag är jätteglad. Bra. Roligt. Nu ska vi smyga in på kickoff. Kom med. Vi får egentligen inte vara här, men shh, det ska det inte. Det här gör de varenda gång innan mötet. Alltså, det är så kul. Pekka, kika! Pekka, kika! Woo! Hej då! Nu sitter vi på andra raden här.
långt framme, vilket är väldigt bra för att då ser man mycket. Så jag är så taggade på Alma. Så jag kommer då alltså Youth Talkshow med Alma var helt fantastiskt. Alla fantastiska talare. Heter det en rak kurva eller ett rak kurva? En rak kurva. Nej, det finns inga raka kurvor. Smart. En rak kurva eller ett rak kurva? En rak kurva. Fel, rätt svar är det finns inga raka kurvor. Du får en av tre. Bra! Det, en, två! Nej, en pentagon har fem sidor. Okay. Hej, vad heter du? Emanuel. Är du bra på stenslagspåse? Ja. Okej, okay. Stenslagspåse. Ja, han var jättebra. Nu ska vi in på våra landet. Och då kan man konstatera att mellan Alma och Fabbe så är Alma den med mest IQ. Millan heter jag. Hur gammal är du? Jag är 19 sen nyss. Wow, jätteintressant. Se ungdomar på möta Jesus. Är du taggad för kvällsmötet? Fett taggad. Gillar du han som talar? Tycker han är snygg? Okej, det var allt. När jag var en tonåring, en gång för länge sedan, när jag var en tonåring, då tyckte jag att det här som ska hända just nu var lite jobbigt. Och vad tänker du, vad ska hända just nu? Exakt. För att när man är på konferenser så står det fina talare och berättar om fantastiska saker som man kan ge till. Har någon varit med och hört ett kollektal tidigare? Mm. Och jag tyckte att det var så jobbigt, inte för att man liksom bara get over with it, jag vill ha preaching, utan för att man tycker ju att allt är så bra och man vill ge till allt. Och under konferens så är det så många tillfällen. Det är liksom kvällsmöte, förmiddagsmöte, kvällsmöte, förmiddagsmöte. Och till slut är plånboken tom. Och när man är tonåring så har man inte så mycket pengar. Man har sitt CSN och man är inte så ambitiös och tar ett jobb. Så har man bara typ 1000 spänn i månaden och det är inte så mycket man kan göra av det. Och så säger de så mycket fina saker och så vill man bara ge och så känner man sig tvungen att ge. Men vet du vad? Idag så ska vi läsa vad Guds ord säger om givande. Om ni vill följa med mig till andra Korinthierbrevet kapitel 9 från vers 7. Var och en må ge vad han har beslutat sig för i sitt hjärta, inte med olust eller av tvång, ty Gud älskar en glad givare. Och Gud har makt att låta all nåd överflöda till er, så att ni alltid och under alla förhållanden har nog av allting och kan ge i överflöd till varje gott verk. Gud vill inte att vi ska ge av tvång. Han vill inte att vi ska ge av olust, han vill att vi ska ge av ett glatt hjärta, för vet du, han ser hjärtat. Och vet du vad, det spelar ingen roll hur mycket man ger. Man kanske har en krona och man tänker att men varför ska jag swisha en krona? Vet du vad, det fanns en pojke för många år sedan där det var ett hav av människor som var hungriga. Och det fanns ingen mat. Och han hade en liten matsäck, han hade 5 bröd och 2 fiskar. Vilket är ganska mycket för en pojke, men inte så mycket jämfört när man tänker en stor skara. Men vet du vad? När han fick ge det lilla han hade till Jesus så kunde Jesus förvandla den lilla matsäcken som kunde mätta 5000 män, kvinnor och barn. Och vet du vad? Gud ser inte till summan i sig, han ser till hjärtat. Och jag vill uppmuntra dig idag att ge utifrån hjärtat. Och det spelar ingen roll hur mycket eller hur lite. För Gud kan förvandla det du har och det du ger. Och vet du vad det fina är? Att det vart 12 korgar över. Tänk den här pojken som har med sig 5 bröd och 2 fiskar. Kommer hem och bär med sig. Jag är säker på att han fick lite korgar med sig hem. Och bara mamma kolla. Det han gav kunde väl välsigna människor. Men det kunde också få vara en välsignelse för honom. Och vet vad den här kyrkan, vet vad den här församlingen har gjort? Inte bara människorna som bor här i Uppsala.
utan människor över hela landet, över hela Skandinavien, över hela Europa har gett in i den här församlingens missionsarbete. Och vet du, imorgon kväll så ska vi lyssna till en fantastisk missionshjälte, Carl Gustav Severin. Och vet ni vad? Oj, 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 oj. Och vet ni vad? Den här församlingen, ni vet Sovjetunionen, om ni har läst historia i skolan så vet ni vad Sovjetunionen är för någonting. Och det var ganska stängt. Vet du vad? De smugglade in biblar in i Ryssland. Not kidding, läs hans böcker. Den här församlingen smugglade in biblar i Ryssland! Oj! Den här församlingen har gett in i Indien och startat församlingar och bibelskolor i Indien, in i Kina, in i Nordkorea, in i Afghanistan. Så förra året när talibanerna tog över i Afghanistan, vet du vad? Vi hade varit där i över 20 år. Så vi hade missionärer i Tadzjikistan som kunde åka in, ge dem förnödenheter, ge dem mat, ge dem mediciner. Ukraina, vi har församlingar i Ukraina. Den här församlingen har sått in i Ukraina. För bara några veckor sedan så var pastor Rune Borgs och Sebastian Staxet i Ukraina och höll en konferens mitt under rådande omständigheter. Kan ni förstå? Och det här är inte bara för att den här församlingen, men medlemmarna ger, utan det är för att hela Kristi kropp har gett in i det här missionsarbetet. Och vet du vad? Nu är jag jättetorr. Vet ni vad? Den här ungdomsgruppen, vet du vad den här ungdomsgruppen vill göra? Vet du vad youth vill göra nu? Vi vill in i Europa. Nu är det dags för Europa, mina kära vänner. Är det någon som kommer från Europa? Ja! Är det någon som brinner för Europa? Är det någon som vill se Jesus förvandla Europa? Ja! Och idag så ska du få möjlighet att ge in i arbetet i Europa. Och då spelar det ingen roll om det är en krona. Vet du vad? Gud, han förvandlar din krona till 1000 miljoner kronor om man vill. Så ge av glatt hjärta. Och ska vi bara be för den här gåvan. Nu Jesus, jag tackar dig Fader. För Europa, Herre. Jag tackar dig för Europa. Tack Jesus för alla länder som är representerade i Europa. Tack för varenda en som bor i Europa. Och Jesus, vi vet att det är ett sekulariserat samhälle, Herre. Men vi vet att Europa ropar efter dig. Ropar efter mer av dig. Och jag tackar dig för att du ska få med dessa medel idag, Herre. Så ska du få förvandla Europa, Herre. Jag tackar dig för varje givare här inne också, Fader. Välsigna varenda gladgivare, Herre. Låt dem få tillbaka 100-falt, Herre. Jag tackar dig för det. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Jag har väldigt svårt att prata just nu. Skulle ha druckit vatten. Not kidding. Someone give me water. Okej. Okay. Du kan ge. Är ni glada? Alltså. Mina läppar fastnar med mina tänder. Åh, Fabbe. Ge en applåd för Fabbe. Oh, much better. Vatten, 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 vatten. Okej. Okay. Du kan ge via Swish. Jag bjuder på mig själv, så ingen fara. Du kan ge via Swish. 900-1660. Kommer du från Norge? Är det någon norrman här idag? Ja! I love you! Jag är norrman! Yes! Och då kan du vipsa. Du ser numret här. Var välsignad! Love you. Yes, när du har lagt din gåva i inken eller då gett din gåva via Swish så kan du ställa dig upp igen. Så ska vi fortsätta prisa Gud tillsammans. Every lie and every doubt,
This is my surrender. And I will make room for you to do whatever you want to. To do whatever you want to, love. And I will make room for you to do whatever you want to. Surrender. Here is where I lay it down. Every lie and every time. This is my surrender. And I will make room for you to do whatever you want to. To do whatever you.
Tiden att göra ett rum för dig, Herre. Vi vill göra rum för dig, du som är kungars konung, hennes Herre. Vi vill skapa längtan i oss, Herre, som bara du kan möta. Vi vill se dig, vi vill höra dig tala. Så vi vill komma till den här platsen, kom tala till oss, så att vi förstår på våra olika sätt. Kom hela det som är brustet. Kom och kalla på det som ingen bryr sig om. Kom, dra oss närmare det som bara du kan göra genom din ande. Fyll det här rummet med din härlighet. Fyll det här rummet med din godhet. Fyll det här rummet med din kärlek. Fyll det här rummet med din storhet. Låt din fasta hand få vara synlig i det här rummet. I Jesu namn vi ber. Amen, amen. Amen. Tack Jesus. Du kan få stå kvar, så ska du få hjälpa mig och välkomna upp kvällens talare. Och jag ser det här från mitt hjärta. Ibland, du vet, om du har läst din bibel någon gång, så läser man i Johannes att det fanns en tid i hans liv, så han satt på en klippa, så såg han Jesus gå förbi. Så sa han till lärjungarna och de andra: han som kommer förbi er nu, han ska ni följa. Lite så känner jag lite grann när jag ska presentera den här människan. För han är bättre. Han som kommer efter, det var det Johannes syftade på. Att han som kommer efter honom var bättre än Johannes. Och personen som jag ska presentera är bättre än mig själv. Han är som en lillebror för mig. Han är sån där person, du vet, lillebror som man alltid vill slå. För man tycker att han alltid gör fel. Fråga min andra bror som sitter bakom honom. Han har jag slagit många gånger i mitt liv, du vet. Även om de inte har gjort fel, man vill bara slå dem, du vet. Man träffar dem i ett rum och man bara säger det bara... För man älskar dem så mycket. Det är sant. Så funkar det för där jag kommer ifrån. Och det gör man inte för att man inte tycker om dem. Man tycker om så mycket, typ allt. Man stör sig på så sjukt mycket grejer hos dem. Och som en stor bror alltid, man tror att man är bättre, man är störst, man är vackrast, men så är inte verkligheten, tyvärr. Ledsen att säga det, men det så är det. Så jag känner mig som Johannes när jag ska presentera honom här, som kommer efter mig, Solivers Youth och alla andra besökare som är här ikväll. Vill du hjälpa mig och ge en stor applåd till lillebroren Kinofi Terafa! Hur mår vi, ut? Ska ge Jesus en applåd? Halleluja! Halleluja, halleluja! Hörrni, varsågod och sitt ner. Ge din granne en high five, en kram, vad som än lämpar sig. Välkommen, välkommen, välkommen till en fredag på Youth Conference 2022. Är du glad att vara här, eller? Nej, jag hörde faktiskt inte så bra där. Är du glad att vara här? Come on. Hörrni, jag är så glad att du är här. Jag är så glad att vi kan göra det här tillsammans. Jag är så glad att vi år efter år efter år kan få samlas under samma tak. Inte under någon annans namn, inte under en persons namn, utan under en kung som har regerat i alla år, sedan evigheternas evighet, och hans namn är Jesus. Ska vi ge honom all ära den här kvällen för att vi får göra det här. Vi får samlas runt hans namn. Halleluja. Hörrni, jag är
Som sagt, som Fabio sa, jag vet inte om jag är så mycket bättre än han, men Kenofi heter jag i alla fall och 26 år gammal. Har den stora förmånen att få vara från det här huset och jobbar med våra ungdomar på Livets Ords Youth. Livets Ord Youth är en fantastisk plats. Hur många här inne är från Uppsala? Come on. Hörrni, jag älskar Uppsala, jag älskar er, våra ungdomar. Men jag vill också säga det till dig som första gången är här och vanligtvis kanske inte kommer hit på våra fredagar. Varför inte räkna det här som ditt hem? Varför inte komma och joina oss fredag efter fredag? Skapar vi utrymme för gemenskap för Jesus på den här platsen? Och Livets Ord Youth går långt över mig, Fabbo och Alma. Långt, långt över. Det är över 80 ledare som står bakom och bara får det här att fungera. Och många av dem är där ute och leder på ett eller annat sätt just nu. Men jag vet att många är här inne. Om du är i Livets Ord Youth på ett eller annat sätt, har varit eller är, kan inte du ställa dig upp, snälla? För min skull, om du är ledare, ställ dig upp. Ställ er upp, bara ställ er upp. Jag vet, de är så ödmjuka så de vill inte stå upp. Ställ er upp bara. Och så kan vi ge dem en rungande applåd. För det här är människor som gör det möjligt. Gud välsigne er. Vi älskar er. Utan er vore inte vi någonting. Gud välsigne er. Amen, amen, amen. Hörrni, innan jag kliver in i det budskap som Herren har lagt på mitt hjärta så vill jag också rikta ett tack till två människor som jag ser mycket upp till. Två människor som leder någonting med en sån bravur, med ett sånt exempel. Två människor som ger av allt det de har. Två människor som alltid går före och struntar i sig själva så länge andra får bli betjänade. Och det är inga mindre än våra pastorer Fabbo och Amanda. Vi uppskattar er. Kom igen, ge dem. Kom igen. Vi älskar er. Vi uppskattar er. Tack så mycket. Verkligen, verkligen. Amen, amen, amen. Okej, hörni, nu ska vi in i ordet ikväll. Och jag älskar temat Closer. Är du som är? Älskar du också temat Closer? Trivs du med det, eller? Jag hoppas att du har blivit välsignad de här dagarna under just det här temat Closer. Och jag tycker att det är så bra att vi har kallat det Closer och inte Close. För vet du vad? Att Gud är en Gud där det alltid finns ett closer. Förstår du? Gud, du kan aldrig vara close med Gud. Det finns alltid ett closer. Visste du det? Att vi har en Gud som har ett sånt djup. Som har en sån bredd. Som har sån... Han är så stor att det liksom inte går att komma fram någon gång. Utan med honom finns det mer. Och ikväll vill jag understryka en sanning för dig. Och det är, det spelar ingen roll hur mycket du känner att du har upplevt. Det spelar ingen roll hur mycket du känner att du vet. Det spelar ingen roll hur mycket du känner att du har sett. Så vill jag understryka en och samma sanning. Och vet du vad det är? Det finns mer. Okej, okay, det finns mer för dig min vän. Det finns mer som Gud vill göra. Det finns mer som Gud vill visa dig. Oj. Det finns mer som Gud vill uppenbara för dig. Amen. Och den här kvällen så tror jag att det är just det Gud vill göra för dig. Han vill uppenbara, han vill visa, han vill vägleda, han vill visa vem han verkligen är för dig. Så var du än är i din resa med Jesus, vare sig du känner att du har varit med honom under en tid, eller om du har precis påbörjat din resa, så är mitt svar en och samma, och det är att det finns mer för dig. Amen. Och då så kanske du sitter här och känner, ja men det är fint med Closer. Det är bra att det finns en Gud, att det finns en person vid namn Jesus som har betalat allt, som har gjort allt, som älskar mig så mycket att han har öppnat sin famn. Det är bra med det. Men så kanske du sitter här och säger, men vet du vad Kenofi, det där är bra för dem som är perfekta. Det där är bra för dem som är Guds perfekta barn. Det där är bra för dem som är heliga. Det där är bra för dem som gör allting rätt. Men jag vet inte riktigt om jag klassar in där. Du förstår Kenofi, min Spotify är inte fylld med lovsång. Jag vaknar inte och bara känner Guds ande varenda morgon. Jag vaknar inte och bara är liksom i Guds närvaro varenda morgon. Och jag är inte den typen. Du kanske sitter här och tänker, jag är inte den typen. Och i så fall är jag här för att understryka ännu en sanning till dig. Och det finns bara en typ.
Och vet du vad den typen är? Det är syndare. Och vi är alla syndare. Vi är alla har kommit till korta från Jesus. Men han i sin godhet, han i sin nåd, han i sin kärlek sträckte ut sin hand och sa: du är nog, du är välkommen in i min famn. Är du inte tacksam för det? Ska vi ge honom applåd? Ska vi ge honom ära för att han har välkomnat oss? Han har inte skilt mellan oss. Han har inte sagt att du är bra, att du är mindre bra. Utan han har sagt: ingen av er är bra, men jag i min nåd, jag i min sanning och kärlek väljer att komma nära er. Och ikväll, mina vänner, så vill jag faktiskt introducera dig till en person i Bibeln. När jag läser hans story, när jag ser vad han har fått gå igenom, så känner jag igen mig i mycket av det han går igenom. Och han var en sån som kände att han inte var nog. Han var en sån som kände att alla andra är perfekta. Alla andra gör det rätt, men jag kan inte riktigt komma nära. Han kunde stå på avstånd och se andra möta Jesus. Och sen sa han: ja, men jag förstår att han kan möta honom. Jag förstår att hon kan möta honom. Men jag har ju alla de här bitarna som inte är på plats. Och ibland, jag vet inte hur det är med dig, men jag kan finna mig på den platsen där jag känner att det finns saker i mitt liv och i min vardag som kan hålla mig ifrån att komma närmare. Men idag är jag här för att understryka den här sanningen. Och det är att det där kunde inte vara längre ifrån sanningen. För sanningen är den att han har sagt att det är de sjuka som behöver läkare. Och han har sagt att jag är läkaren. Han har sagt att det är de syndiga som behöver vän. Och jag är syndarnas vän. Så jag vill att du följer med mig på hans story. Men innan vi hoppar in där så vill jag först be en kort bön och sen så låter vi Herren göra det han vill göra. Är du med mig? Herre, vi tackar dig för den här kvällen, Jesus. Vi tackar dig att du är en Gud som kallar oss närmare, Herre. Vi tackar dig att du är en Gud som har mer för varenda person i det här rummet, Herre. Tackar dig att ingen sitter här av en slump, Herre, utan att de har kommit hit för att du har dragit dem hit, Herre Jesus. Tackar dig att de ska få möta dig idag. Jag tackar dig att de ska få komma nära dig idag. Ditt namn vi ber, och alla sa. Och alla sa. Amen. Hörni, jag vet inte om ni är som mig och tycker att det är jobbigt att vara själva. Jag är en sån där social person som älskar att få vara runt människor. Jag tycker att det är skönt att få min egen stund, absolut. Men efter ett tag blir jag uttråkad av min egen närvaro. Så jag behöver människor runt omkring mig som ger mig energi. Är det någon som kan relatera? Det är några här. Okej, det är bra. Och vet du vad? Det är okej om du är det motsatta, det är inga konstigheter. Men jag är sån. Så under corona så var ju inte det riktigt den roligaste perioden för den typen av person. För vad var det som hände under corona? Jo, men vi behövde ju sitta i karantän, eller hur? Det här kommer jag ihåg som igår, det var mars, det var 2020. Corona hade precis liksom ungefär börjat komma till Sverige. Och jag minns att jag gick upp till ungdomskontoret där och Fabbe satt och jobbade, Alma var där och då vi vibade mycket på jobbet, vi bara sitter och chillar. I alla fall så kom jag dit, jag bara upp liksom, vi börjar jobba lite. Och så direkt så känner jag att jag mår inte tipptopp. Jag upplever att det finns någonting i här som inte riktigt stämmer. Och då går jag till storebror Fabbe och så säger jag till honom: min broder, jag har lite smärta i kroppen. Jag tror jag måste hem. Och vet ni vad han säger? Du är en mes. Han säger: du är en mes. Ryck dig upp. Börja jobba istället. Amen, säger han. Och jag känner så här: okej, vet du vad? Jag ska inte vara en mes ikväll eller idag. Jag ska jobba vidare. Jag ska visa vad jag går för. Jag ska gå all the way. Eller hur? Så jag börjar jobba under hela dagen. Klockan blir 3. Klockan blir snart 4. Och jag bara känner att jag är svimfärdig. Jag har gett allt. Och ni vet, även om ni, hur många här inne har haft corona? De flesta av oss, eller hur? Och ni vet den där känslan som man fick när man bara kände så här. Man kände sig som en blöt klädd typ, klädplagg. Man bara så här, alltså man ville bara sova. Så kände jag klockan 4 och jag satt uppe på kontoret. Så kommer Fabbe in så här och bara tittar på mig. Han bara: du behöver åka hem.
Och jag bara, ja, jo, men det var det jag menade. Jag är helt klar. Men till slut så får jag åka hem. Jag åker hem, jag vilar mig, jag återhämtar mig. Det går 2 dagar. Och sen kommer min personlighet som jag precis har nämnt. Det där, ni vet, man blir uttråkad i sin egen närvaro. Jag börjar klättra på väggarna hemma. Och jag känner så här, ah, vet du vad, nu är jag frisk. Nu är jag hyfsat okej. Okay. Jag ringer Fabbe, jag bara, what up my boy. Nu är jag klar. Ja, jag är frisk. I'm all done, jag kommer. Vet ni vad han säger? Det gör du inte. Och jag bara, va? Han bara, hela huset är i brand här på Livets Ord. Vi håller på att skicka hem varenda kotte som har träffat dig. Jag bara, jaha. Han bara, ja. Du har ingen aning om vad du har gjort där. Det är kaos i huset. Jag bara, vad är det som händer? Han säger, jo men alltså det är folk som har blivit smittade. Och det här är corona och du måste vara hemma. Jag bara, okej då, men jag kan väl vara hemma till imorgon då. Han bara, haha, I don't think so, brother. Han bara, I don't think so. Jag bara, hur länge ska jag vara hemma? 2 gripande veckor! Ja, ni kan ju tänka er, jag fick ju panik i skallen. Jag bara, ska jag vara hemma med mig själv i 2 veckor? Ja, det var väldigt surt. Och sen så behöver jag vara hemma i 2 veckor. Och jag ringer varje dag och tjatar. Lite här och där och bara så här, okej, jag mår inte så bra, men du vet. Kan man ändå få snicka in? Nej, nej, nej. Och sen till slut så säger han så här. Kenofi, jag vill göra klart en sak för dig. Vet du vad han säger? Kom inte som du är. Jag bara, va? Han bara, kom inte som du är infekterad. Jag bara, jaha, så du måste stanna och få vara någon annan. Du måste förvandlas, du måste vara frisk innan du kommer. Jag bara, jaha, så han bara, nej, kom inte som du är. Stanna hemma, bli av med corona och sen är du välkommen. Vi älskar dig, bara så du vet. Och jag kände så här, det där är dom. Hur många har fått höra, stanna hemma, kom inte som ni är under corona? Många. Du måste stanna hemma, du får inte komma som du är. Och vet du vad? Det där är helt okej när det gäller corona. Det där är helt okej när det gäller att det är smittbart och att det är en sjukdom, okej? Men ibland, mina vänner, så upplever jag att vi applicerar det där tänket på vår gudsrelation. Ibland så upplever jag att det är så vi hanterar Jesus. Ibland så upplever jag att vi lever våra liv och så säger han, hej, come closer, kom till mig. Vet du vad vi säger? Nej, jag är sjuk. Nej, jag har de här bristerna i mitt liv. Nej, jag har de här svårigheterna i min vardag. Jag ska bara bli frisk först och sen kommer jag till dig. Och vet du hur bakåtvänt det där är, min vän? Det är så bakåtvänt att det är som att säga, jag tar inte medicinen förrän jag är frisk. Det är som att säga, jag går inte till sjukhuset förrän jag har blivit frisk. Det är så galet för att Jesus har sagt att det är de sjuka som behöver läkare. Och han har sagt att jag är din läkare. Han har sagt att det är de som är vilsna som behöver vägledning. Och han är vår vägledare. Min vän, det där är så tvistat. Det där är så sjukt och det där gör att vi gång på gång kommer på olika anledningar, olika ursäkter för att exkludera oss från alla andra som ska möta Jesus, men inte jag. Precis som Fabbe sa i inledningen här, så kanske du finns där som har sett andra få sina genombrott. Du har fått se andra komma närmare Jesus, men där står du. Och det enda som rullar här uppe är varför du inte kan gå nära. För att du ska ju först bli frisk. Du ska ju först ta hand om det där. Du ska ju först göra det där. Du ska ju först göra det här och sen kanske, om möjligt, om han vill, om han känner för det, så kanske han välkomnar mig. Och den här vännen som jag vill introducera för dig den här kvällen är en sån person. Det är en person som inte hade någonting på plats. Det är en sån här person som kände att jag har ingenting mer att ge. Jag har ingenting mer att leva för. Allting var upp och ner. Allting var kaos. Allting var bara kalabalik. Och han kände att det finns så många anledningar till varför jag inte kan gå till Jesus. Jo, men för att, vet du vad, de som är hos honom, de verkar så heliga. De som är hos honom, jo, men de verkar ju ha fått allting på plats. De som är med honom, de verkar ju ha koll på läget.
och så gör vi kristendomen och så gör vi Jesus som någon form av pedestal där man måste klättra upp för varje steg för att komma nära honom. Faktum är dock att Bibeln säger att han kom ner till vår nivå. Han kom där du och jag går. Han relaterade till dig och mig. Bibeln säger att han är Emanuel, Gud med oss. Han valde att ödmjuka sig och komma till din och min nivå. Han valde att komma ner och säga, här är jag min dotter, här är jag min son. Vi gör kristendomen till någon form av att allting måste vara på plats och sen kan jag komma. Men kristendomen handlar om en massa människor som har sagt, ingenting är på plats. Faktum är att jag vet inte själv vart jag är, men jag vet en som kan leda mig rätt. Jag vet en som kan visa mig vägen. Det är vad kristendomen handlar om. Det är vad Jesus handlar om. Och det är det vi menar när vi säger closer. Att det finns en Gud som bryr sig och kallar dig närmare. Det är därför jag har valt att kalla kvällens budskap, inte närma dig när allting är bra, närma dig när du är på toppen, utan närma dig som du är. Var är du, min vän? Var är du i livet? Var är du i omständigheterna? Var är du i din vandring med Jesus? Känner du dig nära? Känner du dig långt bort? Var är du? Innan vi får träffa min vän och vi ska läsa ifrån Matteus, så ska jag bara först förklara till dig i vilken kontext vi finner honom. Matteus 8 är en plats i Bibeln där, om man kollar en kapitel tillbaka, så är det Jesus själv som har suttit uppe på ett berg och undervisat. Han har stått där och predikat, han har stått där och berättat för sina lärjungar och för tusentals andra människor vad det innebär att följa honom. Han talar om, och så säger han att de hungriga ska få bli mättade. Han säger att de törstiga ska få något att dricka. De fattiga ska få bli helgade. De ska få bli glada. Han säger att de som är brustna ska få bli läkta igen. Han står där och förkunnar för dem. Och så säger han att, hej, när jag får regera era liv, när jag får bestämma över era liv, då är det liv och liv i överflöd. Han har fått stå där och förkunna det här för tusentals människor som stod nära och lyssnade till hans undervisning. Och så kommer Jesus ner från det här berget och han kommer ner och de är precis på väg till nästa grej. Jesus är på väg till nästa appointment. Jesus är en ganska busy guy. Han hade 3 år på den här jorden där han utförde sin tjänst och det är Gud själv som vandrar, så han är ganska busy. Han har ganska fullt upp på schemat. Så han kommer ner från det här berget och är på väg till nästa appointment. På väg till nästa grej som är viktigt. På väg till det där som han ska, det som ska komma. Och precis där så möter vi kvällens person. Kvällens person som inte har allting på plats. Det står så här från Matteus 8. Om du har det med i din bibel får du gärna slå upp den. Matteus 8 från kapitel 1. Matteus kapitel 8 från vers 1. Står så här. När Jesus... Prosit. Whoever that was. Det var en ganska aggressiv. Jag vill signa dig. Jag applåderar för han. Ja, det är bra. Matteus 8. Är ni där? Yes. Har du inte din bibel så kommer det här. Det står så här. När Jesus sedan gick ner från berget följde massor av folk efter honom. Så massor av folk följer efter Jesus här. Han är på väg ner från det här berget. Då närmade sig en spetälsk man och föll ner för honom och bad, Herre, om du vill så kan du göra mig ren.
Då sträckte Jesus ut handen och rörde vid honom och sa: det vill jag, du är ren. Kom igen, ska vi tacka Jesus för det? Han är den som gör mirakler. Han är den som rör vid dem som är sjuka. Och det blir mirakler. Han lovar inte, utan han håller det han har lovat. Halleluja. Mannen blev ren. Men Jesus sa till honom: berätta inte det här för någon, utan gå och visa upp dig till prästerna. Ta också med dig det offer som Mose har bestämt till ett vittnesbörd för dem. Vem träffar vi här på den här berättelsen? Jo, mannen med spetälska. Du kanske undrar, ja men Kenofi, det där är ju bara, det där är inte ett namn, vad heter han? Exakt, det är precis det där som är grejen. Den här mannen hade vandrat med sina bojor, med sin sjukdom så länge att hans sjukdom hade fått bli hans identitet. Det har gått så långt att han, det han går igenom och det han brottas med är inte längre bara någonting som han bar med sig, utan det har fått bli vem han är. Det har fått bli vad människor får känna honom för. Jag undrar ikväll, vad är det som du går igenom? Vad är det som du har gått igenom som människor har identifierat dig med? Precis som han fick bli kallad den spetälske mannen och hans namn inte ens spelade någon roll, så finns det saker du och jag går igenom där människor kallar oss utifrån. Vet du vad som är ännu värre? När vi kallar oss själva utifrån det vi har gått igenom. Och så får vi vår identitet utifrån våra brister och våra bojor och våra kedjor. Och så går du och känner för dig själv: ja men jag är den misslyckade. Ja men jag är den hopplösa. Ja men jag är ju den som är deprimerad. Ja men jag är ju den som har brottats med de här beroendena så länge. Jag är ju syndaren. Jag är ju den som aldrig, det alltid blir fel för. Och så har vi kallat oss och vi ger oss själva smeknamn som inte han har gett oss. Vi ger oss själva smeknamn som inte Gud skriver under på. Bara för att vi bar med oss dessa bekymmer, dessa tunga bojor som nu har fått bli din identitet. Och Jesus säger: nej, det där är inte din identitet. Dina utmaningar är inte din identitet. Det du går igenom är inte din identitet. Din identitet är att vara mitt barn. Din identitet är att vara min son och min dotter. Och du kommer aldrig ha en identitet som är lika med dina struggles. Och sen så säger, innan vi läser vidare, så vill jag dra din uppmärksamhet till hans smeknamn. Okej, men hans smeknamn var visst mannen med spetälska. Och det är en sak om din smeknamn är någonting fint. Det är en sak om ditt smeknamn är någonting som du vet, ja men gör att folk bara, åh, nice liksom. Fabrice, vi kallar honom Fabbe, det är liksom nice, eller hur? Det är inga konstigheter. Men spetälska, min vän, det var inget fint smeknamn. Spetälska var en sjukdom och är en sjukdom som var något av det värsta som du kunde få under Jesu tid. Tredje Mosebok berättar för oss vad spetälska handlade om. Och spetälska, det är en sjukdom som börjar på insidan. Det är en inflammatorisk sjukdom som börjar på insidan av din kropp. Och sen rätt vad det är så börjar det komma upp sår på utsidan av din kropp. Nästa steg blir att du domnar bort, att du tappar din känsel. Så du kan inte känna dig vidare någonsin. Utan det som händer är att dina fingrar och dina känslor domnar bort. Ofta när du var sjuk och spetälska så kunde du bränna dig på saker och inte känna det. För att dina känslor hade domnat bort. Och spetälska var en sjukdom som smittade. Så i exakt samma stund som man fick reda på att du hade spetälska, vet du vad som hände? Du blev utslängd ur staden. Du fick inte vara med människor längre. Du och jag har gått igenom corona precis, så vi vet hur det är att behöva sitta ensamma under 2 veckors tid. Men den här mannen, han var dömd för livet. Han fick inte komma i närheten av människor. Vet du varför? För det smittar. Så det var som lag att du skulle hålla 100 meters avstånd till människor runt dig. Du fick inte komma i närheten av människor.
så var det som lag att du skulle ha sönderrivna kläder. Ditt hår skulle vara ovårdat så att alla andra skulle se att du var oren. Och vet du vad? Det stannade inte där. Utan när helst en person kom lite för nära, då behövde du skrika oren, oren, oren. Så att människor skulle backa bort. Vilken fruktansvärd sjukdom. Fruktansvärt. Och det gick så långt att det började lukta från dig. Så redan från 100 meters avstånd så kunde man känna doften av dig. Så du kunde känna om en spetälsk var på väg nära dig. Så den här mannen kommer inte bara, när vi läser de här 4 verserna så tror vi att det är en liten huvudvärk som bara Jesus helar. Nej min vän, den här personen har fått gå igenom något oerhört. Och Lukas evangeliet berättar om samma man och så säger han att han var i sina sista trådar. Det här hade gått så långt så. Den här mannen var fullt av sår från topp till tå. Den här sjukdomen gör så att du tappar organer. Att din näsa kan falla av. Ditt öron kan falla av. Så det var så äckligt att titta på att de var tvungna att skymma sig när de gick. För att ingen skulle se dem. Det var någonting som man inte ville ha med att göra. Och under den tiden, eftersom den här sjukdomen var så hemsk, så menade man att om du fick spetälska så måste du ha gjort någonting otroligt, otroligt illa. Att Gud själv har straffat dig med spetälska. Så ni förstår vad det är den här mannen bär på. Ni förstår vad det är som är hans sjukdom och det som håller honom från att komma nära andra människor. Så kommer Jesus. Han som är frälsaren, han som är kungars kung, han som helar de sjuka ner från ett berg och han ser honom på avstånd. Där står Jesus och där står han nära andra människor. Ni vet, nära de där som har allting på plats, nära de där som gör allting rätt. Och they're having a blast, de lever livet där borta. Han står där och bara tittar på avstånd. Och han ser hur Gud själv går 100 meter bort. Han ser hur Gud själv går. Han som gör mirakler. Han som har lovat, han som har sagt att de blinda ska få se igen. De lama ska få gå igen. Han går där borta. Men han själv bär på någonting. Han bär på denna sjukdom som skiljer honom från frälsaren själv. Där kommer Jesus ner från detta berg. Och så står det att han mannen börjar att närma sig Jesus. Oj, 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 jag kan bara tänka mig vad som försiggår i hans huvud. Går massor med grejer här uppe. Säger, men hörru, du är oren, du kan inte gå så nära. Men hörru, du har massa problem på dig. Du ser helt förskräcklig ut. Du kan inte komma de här människorna nära. Det ska också tilläggas att om du kom för nära så hade människor rätten att stena dig till döds. Kunde kasta stenar på dig så att du skulle hålla dig bort ifrån folkmassan. Så där står den här mannen på avstånd och ser hur Jesus är där. Vet du vad som är problemet eller vet du vad som är the tricky part med att vara nära en person? Jo, allting syns. Ingenting är dolt. Kan inte stå nära dig och inte se, och du kan inte se det som är på mitt ansikte. Du kan inte se det som är på mig. På avstånd, ja men där är det lite suddigt. På avstånd, ja men jag ser bara något på ett ungefär, men när du kommer nära, då ser du allting. Jag hade en klasskompis i grundskolan som av någon anledning, han älskade att stå nära människor när han pratade med dem. Jag vet inte, helt ärligt, än idag undrar jag vad som var problemet med han. Och vet du vad, han stod, jag skojar inte nu när jag säger, han stod så här nära när han pratade med en. Och ibland så hade man tur, då hade han borstat tänderna, men de dagarna han inte gjort det. It was a trouble.
Oj, du vet, det spelar ingen roll om han backade lite. Rätt vad det var. Han tog inte steg direkt, men han liksom sakta men säkert så var han där igen. Och det är det som är grejen med att vara nära. Du känner på ett helt annat sätt. Du exponeras på ett helt annat sätt. Dina brister kommer fram på ett helt annat sätt. Och det är det som är grejen. Varför vi ofta inte vill komma nära. För att ju då exponeras ju jag. Då syns ju allting. Då ser han ju allting. Vad ska han då säga? Och så därför, det är också därför vi har den här mentaliteten av att jag ska först fixa mig innan jag kommer till Jesus för att presentera mitt vackra jag här. Kolla Jesus, är du imponerad? Han sitter där och bara skakar på huvudet och bara säger, om du bara visste. Om du bara visste, min vän. Om du bara visste, ingenting är dolt för mig. Jag vet vad du går igenom. Jag vet vad som håller dig på om nätterna. Jag vet det som är tufft och jobbigt för dig. Om du bara hade exponerat dig. Om du bara hade vågat komma nära och ställa dig där. Vad säger Jesus? Here I am. Here I am. Det är så här jag är. Det är det här jag står i. Det är de här problemen som jag bär på. Så här står min vän på avstånd och ser Jesus. Och han vill så gärna komma nära, men då syns han ju. Han vill så gärna komma nära, men då kommer ju andra kasta stenar. Ja, men då kommer ju andra och börja peka och säga, kolla på han, kolla på han. Ofta är det som är problemet med för oss att komma nära Jesus. Och vet du vad det är med att komma nära Jesus? Det kräver ödmjukhet. Ödmjukhet gör att du går ner på dina knän. Ödmjukhet gör att du säger, jag har inte allting på plats. Ödmjukhet säger att du inte står där som en stor jätte och bara säger, jag har allting på plats. Utan det gör att du böjer dig ner. Så säger du, Herre, har inte allting på plats. Jag vet inte allting. Och vad gör våran vän? Det står, då närmade sig en spetälsk man. Föll ner för honom. En annan översättning säger att han närmade sig och började tillbe honom. Jag vet, ibland jag möter människor som säger att men jag kan inte lovsjunga just nu, jag går igenom mycket. Jag kan inte lovsjunga, jag kan inte prisa Gud just nu. Det är mycket som är emot mig, det är mycket som går emot mig just nu. Men här, om det är någon som inte kunde lovsjunga, om det är någon som inte kunde lyfta upp hans namn, så är det den här mannen. Finns ingenting för honom att leva för. Samhället har exkluderat honom. Alla hatar på honom. Han har blivit dömd för resten av livet. Han har ingenting kvar att leva för. Men i hans brustenhet, i det som är tufft, i det som är jobbigt, så väljer han att bara säga, Herre, jag är här nu och jag tillber dig. Herre, jag är här nu och jag lovsjunger dig. Ett Bibeln säger, djup ropar ut i djup. Du vet, det finns ett djup i dig som ropar ut. Frågan är vad den ropar ut till. Frågan är om den ropar ut till hans djup. Frågan är om du sträcker dig till honom som vill faktiskt komma åt det där. Så, det som är sårt, det som är infekterat. Det som är inte på rätt plats. Så han faller ner på knä. Och så säger han, Herre, jag vet att jag inte borde vara här just nu. Jag vet att alla andra står och pekar på mig just nu. Och på något sätt har jag kommit dig nära nu. Jag står nära nu. Han promenerar sakta men säkert. Och nu är han nära nog att kunna få se Jesus. Han är nära nog att kunna känna på honom. Han är nära nog att kunna känna hans närvaro. Där böjer han sig. Så säger han, Herre, jag vet att jag inte borde vara här just nu. Men jag är så desperat. Herre, jag vet att jag inte borde stå nära dig just nu. Men jag har ingenting annat att leva för. Det finns ingenting i mitt liv som går väl. Det finns ingenting i mitt liv som går vägen. Jag önskar att jag hade någonting att presentera för dig. Jag önskar att jag kunde ta fram mitt liv och säga, kolla hur duktig jag är. Men jag har ingenting att visa dig. Jag har ingenting att presentera för dig. Det jag har, det är mig själv och det ger jag till dig. Det jag har, det är min brustenhet och det ger jag till dig. Vet du vad? Att hans brustenhet gjorde att han ödmjukade sig. Och den ödmjukheten ledde honom nära Jesus.
Ibland upplever vi att vi är brusna. Ja, om du bara visste hur brusna vi var. Vi är så brusna, vi är så längtandes, vi är så jagandes efter honom. Men vi går inte till honom. Vi längtar till saker och vi springer efter det ena efter det andra för att hitta lösningar. Så står han skaparen där. Vi springer till skapade saker istället för att springa till skaparen själv. Springer till det som är skapat och säger, vad är mitt purpose? Vad är min väg framåt? Vad är min lösning på livet? Men så står skaparen där och bara säger, om du bara kom till mig. Om du bara fann mig. Om du bara såg till mig. Så kanske du står här idag, du sitter här idag. Du har kommit in antingen med dina vänner. Du kanske inte ens går till kyrkan vanligtvis. Eller så är du en sån som går till kyrkan sedan du var 3 år gammal. Eller så kanske du föddes i kyrkan. Oavsett så vill jag bara säga till dig att det finns bara ett typ. Det finns bara ett typ. Stå inte där min vän på avstånd och se. Ja men de som är nära honom där. Jo men det är de som är heliga. Det är de som Gud har välsignat. Det är de Gud har älskat. Det är de som Gud har valt ut. Nej min vän, det finns bara ett typ. Och när vi säger closer så menar inte vi att det skulle finnas några som spelar i superettan, liksom i någon Champions League där. Det är liksom någon nivå som man klättrar upp på, utan nej, vi menar varenda person som bär på det som är trasigt. Varenda person som bär på det sår du och jag bär på. Halleluja. Kan tänka mig hur det där samtalet går mellan våran vän och Jesus. Där sitter han på knä och så säger han, Jesus, jag borde inte vara här, men nu står jag här. Jag har inte allting på plats och nu är jag här. Vad vill du göra? Och mina vänner, det är det här som jag tycker är så fascinerande med Jesus. Det är det här jag tycker är så bra med Jesus. Han dömer inte oss för det vi går igenom. Vecka efter vecka får jag sitta på samtal med ungdomar som möter på saker i sina liv och de känner sig exkluderade. De känner att de inte är nog. De känner att de inte kan komma nära för att de har så mycket i sitt bagage. Och så kommer de till mig och säger, Kenofi, vad borde jag göra? Och jag blir så känslig i det här området för att jag bara ser Jesu hjärta till dig och mig. Jag bara ser vad han ser när han ser på dig och mig. När han hängde på det där korset. När han betalade priset. Så var det inte bara för dem som har allting på plats. För det finns ingen som min vän. Jesus säger till honom. Min son. Min dotter. Och där sitter den här mannen på sina knän. Så är han förvånad att han kallar honom min son, för han trodde inte att han kunde vara älskad. Han trodde inte att han kunde vara nog. Han trodde inte att han kunde få den kärleken från Jesus. Han trodde att han var en outcast. Han trodde att han skulle stå utanför och titta medan alla andra fick sina genombrott, medan alla andra fick bemöta Jesus. Jesus säger, min son, min dotter. Och det säger han till dig med idag. Om du bara visste hur mycket jag älskar dig. Du bara visste vad jag tänkte på när jag hängde på det där korset för dig. Och där står Jesus med utsträckta händer. Så säger min vän till honom. Jesus, jag vill bli ren. Jag vill bli ren. Om du vill så kan du göra mig ren. Om du vill så kan du röra vid det där som är sårat. Det där som inte går att laga. Det där som jag vandrat med i hela mitt liv. Vet du vad han gör? Jesus kunde stå på avstånd. Stå så här. Säga, ja, okej, då blir renad. För han var ju så svår att titta på. Han var ju så svår att ens komma nära. Det luktade ju. Det var ju svårt att ens se honom i ögonen. Hans ansikte var säkert helt deformerat. Det fanns ingenting attraktivt med honom. Han kunde stå på avstånd och säga, ja, blir ren då. Nej, mina vänner. Han ödmjukar sig. Jesus går nära. Nära nog att känna på den här mannen. Nära nog att få se honom. Nära nog att få höra till honom.
Och så rör han vid den. Han rör vid det där som ingen annan ville röra vid. Han hör till det där som ingen annan ville lyssna på. Han ser till det där som ingen annan ville se på. Och så säger han att jag vill. Han säger jag vill, och jag är här för att berätta för dig ikväll, min vän. Han säger jag vill till dig också. Han säger jag vill till dig ikväll, min vän. Han säger jag vill rena dig. Jag vill röra vid dig. Jag vill att du ska komma nära. Han rör vid honom och så säger han, bli ren. Och i samma stund, mina vänner, blir han ren. Samma stund är han ren. Det finns inte längre någonting. Det finns ingen skam, det finns ingen skuld, det finns ingen fördömelse. Jag är här ikväll för att säga till dig att det finns ingenting som kan skilja dig från Guds kärlek. Det finns ingenting som kan skilja dig och mig från Guds kärlek. Utan Gud har betalat priset. Han har sagt, vill du så kan du. Vill du så kan du komma nära mig. Kan alla ställa oss upp? Youth, jag vet inte vad du går och bär på. Jag vet inte vad du sliter med. Jag vet inte vad din vardag kastar på dig. Jag vet inte vad du har gått och burit på. Den här mannen bar på spet, älskar. Den här mannen bar på någonting så jobbigt och så tufft att han inte ville visa det till någon annan. Och istället för att säga jag ska bara fixa det innan jag kommer, så kanske ikväll du kan inse att han som kan fixa det är här. Att han som kan faktiskt göra ett under är här. Han som kan faktiskt vända det hopplösa till hopp. Han är här för att röra vid dig. Han är här för att röra vid din situation. Just det där som du känner skiljer dig från Guds kärlek. Just det där som gör att du inte kan komma nära Jesus. Det där är han här för att röra vid. Jag har en sak jag vill säga till dig. Jesus är inte rädd för dina synder. Jesus är inte rädd för dina svårigheter. Jesus är inte rädd för det du kämpar med. Utan vi har en frälsare som kommer nära. Vi har en frälsare som är beredd att röra. Vi har en frälsare som är beredd att förvandla. Vi har en frälsare som är här för att göra det som krävs. Och han gick hela vägen. Kan tänka mig när Jesus var på knä med den där mannen som satt där helt förskräckt. Han bara väntade på att en sten skulle komma från något håll. Så sa Jesus till honom, min vän, några månader härifrån så kommer jag hänga på ett kors. Jag kommer inte hänga där för att folk är provocerade. Jag kommer inte hänga där bara för jag har gjort något fel, för jag har inte gjort fel. Jag är Gud själv, jag har inte syndat. Jag är den som är utan synd. Men Bibeln säger att han som inte visste någon synd blev synd för att du och jag skulle bli rättfärdiga. Så jag kan tänka mig att Jesus var på knä mot den där mannen och så sa han till honom, om några månader kommer jag hänga på det där korset. Om några månader så kommer jag vara där som ingen annan vill vara och kommer få spikar rakt igenom mina händer. Och när jag hänger där så är det inte för någon annan än för dig. När jag hänger där så är det för att jag vill ta varenda synd, varenda kamp, varenda svårighet som du möter på mig. Jag vill ta det på mig, jag vill ta det på mig så att du skulle få bli rättfärdig, så att du skulle få det rätt ställt med Gud. Och så sa han till honom, så därför så kan du få gå i frid, så därför så kan du gå i seger, så därför så kan du få bli ren idag. Och det upplever jag att Gud vill säga till dig ikväll. Jag upplever Guds närvaro här, och inför den här kvällen när jag har förberett så bara jag har känt att Gud ska få beröra ditt hjärta. Det där hårda, det där sårade, det där som ingen annan vill se och ingen annan vill höra. Det där som du inte ens vågar exponera för någon annan. Det där vill Jesus röra vid. Det där vill Jesus hela. Och så vill han sända dig ut i frid.
Han ville att du skulle bli av med det, så att du inte skulle använda det som en anledning för att inte komma nära. Faktum är den att du vill komma nära, men du är bara rädd hur han ska reagera. Men se bara vilken kung vi har. Se bara vilken frälsare vi har. Han söker efter de brustna. Han söker efter de som inte har allt på plats. Han söker efter de som är sårade. Han söker efter de som är fallna. Han söker efter syndare. Är den guden vi har, så tro inte att vi står här och tänker att vi har allting på plats, för ingen av oss har det. Det är ödmjukheten av att inse: Jesus, jag har inte allt på plats, men jag kommer till dig. Halleluja. Vi kan alla blunda i Guds närvaro. Sokodonia shikele denia kora de dia kisetea. Åh Jesus, Jesus, Jesus. Sodani kia solodo yakide dedea. Rakedidia shikodo yasekele dedea. Och kodania sikede dedea. Herre, jag tackar att du är här för att röra vid oss, Herre. Att du kallar oss nära dig, Herre. Nära nog för att röra vid oss. Nära nog för att hela oss, Herre. Nära nog för att ge liv i det som är dött, Herre. Och just nu så ser du oss i den här salen, Herre. Massa ungdomar som bara står, Herre, inför din närvaro så som vi är, Herre. Vi kommer inte närmare när allting är på plats, Herre. Vi kommer inte närmare när livet leker, Herre. Nej, vi kommer närmare som vi är. För det är så du har kallat oss, Herre. Det är där du har kallat oss, Herre. Du är den guden som kom ner och tjänade oss. Du är den guden som kom ner och läkte oss, Herre. Så idag, Herre, så kommer vi inför dig. Du som är kungars kung och herres herre, kom och läk sår den här kvällen, Herre. Kom och gör ren den här kvällen, Herre. Kom och förvandla den här kvällen, Herre. Kom och förändra den här kvällen, Herre. Kom och ge liv den här kvällen, Herre. Kom och förvandla varenda situation den här kvällen, Herre. Shokodoya sekele denia kodoya. Tackar att det finns ingen situation som är hopplös, Herre. Det finns ingenting som är hopplöst för dig, Herre. Det finns ingen människa som är hopplös, Herre. Det finns ingen situation som är hopplös, Herre. Du är den som ger liv och liv i överflöd. Där du står i Guds närvaro, så vill jag fråga dig en sak. Och det är om du är fullt ärlig med dig själv. Du är fullt ärlig med dig själv. Så finns det saker i ditt liv som fienden kastar upp. Basically det där som den där mannen, han behövde skrika oren och oren och oren så fort Jesus kom nära. Och jag bara upplever att det finns saker i ditt liv som poppar upp every now and then när du försöker komma nära Jesus, som påminner dig om saker varför just du inte kan komma nära. Varför just du inte kan komma honom nära. Och där du står så vet du om det, och du vet att det där behöver få bli läkt. För du vill inte gå runt och känna att du måste hålla avstånd, utan du måste få komma nära till honom som är vår läkare. Jesus sa det själv, han sa, det är inte de friska som behöver läkare, utan det är de sjuka. Så just där du står, så när du har identifierat en sånt område i ditt liv, så bara räck upp din hand mot himlen. Räck upp din hand mot himlen som ett tecken för honom. Herre, jag behöver få bli helad. Herre, jag behöver få detta område läkt, Jesus. När du har identifierat ett sånt område, bara låt honom veta det. Låt honom få veta det. Shikedia sokodo dodoya. Rekeledinia sodono yakileleleya. Jesus, Jesus, Jesus. Tack Herre att du är här idag. Tack Herre att du är här idag. Bara upplever det, om du står med uppräckta händer, kom just nu här fram. Gud ska få röra vid dig, han ska få göra sitt verk i dig. Så kom just nu här fram, vi ska få be för dig. Och precis som Jesus rörde vid den där mannen med sin hand, så ska han få röra vid dig idag. Genom andra människors händer, genom andra människors... Jesus, det är så Gud fungerar, vet du. Han har sagt att vi ska lägga våra händer på de sjuka, på de brustna. Och vi ska få lägga våra händer på varandra.
och få bli kanaler för hans kärlek att få röra vid dig och mig. Min vän, låt inte den här chansen passera dig. Låt inte den här chansen få passera dig. Jag vet att det finns saker i ditt liv som gör att du inte kan komma nära. Men Jesus står där och säger, min son, min dotter, om du bara visste hur mycket jag älskar dig. Om du bara visste hur mycket jag älskar dig. Om du bara visste hur mycket jag ville röra vid dig. Om du bara visste hur gärna jag vill sätta dig fri från det där. Du kanske står här idag och så säger du, ja, men Kenofi, jag bär inte på spetälska. Jag bär inte på en sjukdom. Och skulle jag göra det så lever inte jag för 2000 år sedan. Så det är lugnt att vi har en sjukvård. Jag har pengar, jag kan gå till sjukhuset. Och faktum är, min vän, att det finns en sjukdom som, och så påstår du att du är fullt frisk. Och faktum är, jag är inte så säker om du är frisk. Jag är inte så säker om vi är friska, min vän. Vi bär på en sjukdom som är långt mycket värre än spetälska. Vi bär på en sjukdom som är långt mycket mer evig än spetälska. Och den sjukdomen, min vän, det kallas för synd. Kallas för synd, för synden är den sjukdomen som ingen annan kan läka oss ifrån. Ingen läkare, ingen sjukvård kan röra vid dig för att du skulle bli fri från det. Utan det enda som kan göra det är hans dyrbara blod som har vunnit seger på korset för dig. Det finns saker i ditt liv som du känner, det här måste jag lägga inför dig, Herre. Du måste få läka mig, Jesus. Du måste få röra vid mig, Herre. Shikodia sekele denia koso todia kire dededea. Så där du står just nu, just stå och börja be och börja söka honom. Precis som den här mannen gjorde. Han kom inte bara till Jesus och bara ställde sig där. Vad gjorde han? Han gick ner på sina knän och började tillbe honom. Så just nu där du står, stå och tillbe honom. Och säg, Herre, jag behöver dig. Herre, kom och rör vid mig. Så kodoneja shikele leledia korosotoja. Rekedenia sikolo todia kilelelelea. Ska lovsjunga nu. Och medan vi lovsjunger så ska du få stämma in på den lovsången. Du ska få stämma in på de orden. Och så ska du få lovsjunga hans namn. Du ska få lyfta upp hans namn. Du ska få skriva under på det vi säger. Om att han är kungars kung. Och att han är herrars herre. Och medan vi gör det så ska förebedjare få röra vid dig och lägga sina händer på dig och be med dig om en total förvandling. Tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Så kodon och jag shikele leleleja. Oro kodon och jag sikele lediga shosokoja. Oro koso kodon och jag sikele leleja. Åh, hans ande är så närvarande. Han är här, han är här, han är här. Han är här för att röra vid oss. Så kolo donia shikese dea. Tack Jesus, tack Jesus. Alla förebedjare skulle kunna få komma hit och röra vid människor och få be för dem. Låt oss göra det. Låt oss göra det. Gud vill förvandla idag. Gud vill röra vid oss idag. Gud vill lägga bort det där som tynger oss idag. Youth, jag säger det ännu en gång. Låt inte den här chansen passera dig. Om du har stått och se andra få sina genombrott. Om du har sett andra stå där och få bli berörda av Jesus. Om du har fått se andra stå där och du har fått bli en åskådare istället för en deltagare. Så är det din kväll idag att få bli en deltagare. Så är det din kväll idag att få bli berörd. Så är det din kväll idag att få röra vid honom. Att få bli berörd, att få bli omfamnad av hans kärlek. Han är här för att röra vid dig. Han vill inte att någon ska vara en åskådare. Han vill att alla ska vara en deltagare. För att han har betalat priset för varenda utav oss. Jesus, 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 Jesus. Halleluja. Yes, herre. Yes, herre. Du är den samma guden. Du är den samma, du är den samma, du är den samma. Halleluja, you're the same God, you're the same God. Du som rörde vid honom, Herre.
Du som rörde vid den spetälske mannen, du är den samme. Du är den samme guden, du är den samme guden. Du är här för att röra vid oss ikväll, herre. Du är här för att rena oss ikväll, herre. Du är här för att ta bort så den här kvällen, herre. Yes, you are the same God, you're the same God. Där du står, börja prisa honom, börja ära honom, börja lyfta upp hans namn. Att han är densamme, igår, idag, i all evighet. Han förändras inte. Yes, herre, you are the same God. You are the same God. You are the same God. Kom herre, gör under. Kom herre och rena. Kom herre och förvandla. Kom herre och ge frid. Yes, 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 herre. Yes, we need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Ödmjukhet, välj ödmjukhet den här kvällen. Välj ödmjukhet den här kvällen. Yes, herre. Vi behöver dig. Vi behöver dig. Vi behöver dig. Vi behöver dig. Oh, your faithfulness. Yes, herre. Oh, God, my God, I need you. Vi behöver dig. Oh, God, my God, I need you now. How I need you now. Yes, we need you, Lord. Hallelujah. Oh, rock, oh, hallelujah. Rock, oh, yes, sir, I'm yes, sir, yes, sir. Oh, your faithfulness. Oh, your faithfulness. Oh, God, my God, I need you. Oh, God, my God, I need you now. How I need you now. Oh, rock, oh, rock of ages. I'm standing on your faithfulness. On your faithfulness. Sing it out. Oh, God, my God, I need you. Oh, God, my God, I need you now. How I need you now.
oss bara sjunga den här en gång till. Låt det här vara ditt hjärtas bön. Där du bara får sjunga ut hur mycket du behöver honom. Hur mycket du behöver honom som frälser, som helar, som omfamnar. Låt det här bara få vara ditt hjärtas bön. Där du sjunger hur mycket du behöver honom. Oh, rock, oh.
väljer att lämna varje börda. Jag lägger min hand i din. Du leder mig fram på dina vägar. Jag vet att jag kan lita på ditt ord. För du är den herde jag vill följa. Du är alltid genom god. Så nu vill jag stå vid din sida. På samma sätt som du alltid stått vid mig. Jag väljer att lämna varje börda. Jag lägger min hand i din. Du leder mig fram på dina vägar. Jag vet att jag kan lita på ditt ord. För du är den herde jag vill följa. Jag tror att Jesus är här. Jesus vill fortsätta röra vid våra hjärtan. Jag tror också att Jesus vill använda dig där du är, där du står. Jag tror att Jesus har smort dig om mig
för att vara bärare av hans kraft, hans kärlek till andra människor. Så vi ska göra så, om du finns i lokalen, om du upplever att du blir ledd att be för någon, jag skulle vilja ge dig möjlighet att be för din vän. Men jag skulle vilja uppmuntra dig att fråga din vän innan du ber för den, om du kan få be för den. Jag tror att Guds ande är i det här rummet, och där Guds ande är, där är frihet. Så ni uppe på läktaren, aktivera era gåvor, det Gud har gett er. Tro att det Gud vill använda er. Och ni som är här nere och även där uppe på läktaren också till höger, så att Gud vill använda dig. Under de kommande minuterna så ska vi bara fortsätta sjunga. Vi sjunger nya sånger. Så medan vi sjunger, lita på att Gud vill använda dig. Och aktivera den gåvan. Fråga din vän, hej, kan jag be för dig? Ledarna kommer inte hinna gå runt till alla oss alla. Men jag tror att Gud smörjer alltid sitt folk. Det är inte genom människa som det ska ske, utan genom min ande, säger Bibeln. När Guds ande kommer dig över dig och mig, så kan vi be för människor runt omkring. Att det ber för människor att förlösa det Gud har för dem. Det handlar inte om någon ålder. Det handlar om ett hjärta, ett vilt hjärta. Och förlösa det Gud har för de människorna. Så om du har människor runt omkring dig som behöver förbön, fråga dem själv. Hej, kan jag förlägga min hand på dig? Och om du är där själv, du behöver förbön. Du behöver inte vara här framme på något sätt. Så du kan vara där på läktaren. Eller i bänkarna här. Så fråga dem. Så Jesus, jag tackar dig. Tack för att du rör dig i det här rummet. Tack för att du är här. För att verka. Tack för att du är här för att tala. Tack för att du är här för att röra det här rummet. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Herre, herre, herre. Använd dina barn. Använd dina barn. Använd dina barn, herre. Använd dina barn, herre. Förlös dina gåvor. Förlös dina gåvor. Herre. Att vi får se så många människor här inne i det här rummet bara få möta Gud på ett sätt som är så underbart, så speciellt, att folk bara får ett nytt möte med honom. Och vi hoppas verkligen att du där hemma, där du är, där du befinner dig, att du också har fått möta Gud den här kvällen. Är det så att du har upplevt någonting, blivit helad eller vad det kan vara, skriv till oss. Vi vill så gärna veta om ditt vittnesbörd. Vi finns via sociala medier, vi finns via mail. Gå in på vår hemsida så kan du ta kontakt med oss där. Är det så att du också vill skicka in ett bönämne så att vi kan få stå tillsammans med dig för ett bönämne, skicka in ditt bönämne då till bon@livetsord.se, så ska vi stå tillsammans med dig där. Men det är ju faktiskt så att den här konferensen är inte riktigt slut än, utan det är en hel dag imorgon och på söndag. I appen som vi har finns all schema, allting du behöver veta om konferensen finns i appen. Exempelvis imorgon så är det bibelstudium, det är David Byman som predikar på morgonen, och på kvällen så är det Carl Gustav Severin som predikar. Men även ikväll så har vi en show, vad heter det?
en spelning av Lindy som spelar oss för det här. Så att missa inte det. Det är så mycket mer som händer här på konferensen. Så vi vill att du ska vara med. Men där avslutar vi för ikväll. Och jag får önska dig en fantastisk fin helg som ligger framför. Gud välsigne dig.